Nu ska vi lära oss att fylla på spolväskan. Så stoppar man in portet, slår kring. Sen både när man tankar bensin och spolväska så frågar den om man vill sätta kilometertalet, så trycker man F1 och slår in kilometertalet på bilen och Q, och så ska man välja pumpen, och då väljer vi 16 som är den som har spolväskan. Så har man på OKK så har man en färdigblandad spolväska. Så sätter man den rätta vi kan visa locket, det visar det som spolväska här. Så. Så fyller man i. Så den är helt full. Så där. Och sen är det viktigt att stänga locket så det klickar i på ett bra sätt. Så enkelt var det.